Så om du är en idrottare som har strulat till dig lite grann och är besviken, så kan den här videon vara för dig. Linnea Ström strulat till det, men hade en sån grym intervju efter. Och det säger lite grann om henne och vad jag tror att det kommer hjälpa henne att bli ännu bättre än hon är. Hon hade ledningen, men hon tappade den. Men hennes inre dialog, hennes yttre dialog när hon hade sin intervju efter var så bra. Och hon var trots allt extremt positiv. Och ibland så behöver man hjälp med att komma dit, att ta det här perspektivet, att kunna hitta någonting av det bra saker, även om det har strulat till sig. Och det kan vara svårt ibland.